Let's do this. One, two, three, four. Well, I heard about the fella you've been dancing with all over the neighborhood. So why do you ask me, baby? Or didn't you think I could? Well, I know. Ja, Kadiato. Då ska vi se. Jag ska påminna mig själv om att du har kommit väldigt långt från när vi först träffade dig. Du har kommit en väldigt bra bit på vägen. Men jag skulle ändå vilja slippa påminna mig själv om det. För att nu är det så här. Det är inte många veckor kvar till Globen. Och det här framträdandet saknar liksom det explosiva. Jag hade bara velat se dig bli helt tokig. Lite som Kirsti här vid bordet. Fast alltså så här, jo, men det är du som ska stå på scenen och glänsa. Så här. Det går inte längre att liksom köra 65-70%. Hon har helt rätt. För det är så här, jag måste säga det. Du måste, det kroppsspråk är alldeles för lågt. Det är lite tillbaka. Det spelar egentligen ingen roll. Din röst älskar vi. Du kan sjunga någonting från Babblan eller Imsevins Spindel. Du ska gå upp på liksom tracklistan. Ja, eller på Spotify. Ja, det är skitbra låt. Jag snackar bra låt här. Men jag pratar om hennes röst. Ja, precis. Men hennes röst är fantastisk. Ja, du gjorde det. Jag säger så här, ditt kroppsspråk är lite som så stilla. Du måste... Den här stora stjärnan, vi vill se henne, Kadiato. Nej, vänta. Stopp. Okej, varsågod. Så här är det. Du, om du skulle flänga runt som en stucken höna, skulle bli livrädd och bli... Nej, men det handlar inte om att flänga runt. Jo, hon har ett swag och en coolness. Och energin finns i ögonen. Exakt. De här har inte ens sett... Jag frågar staten, man kan bara utan arm. Nu är redan ute. Lamborghini som står och visar motorn brummar. Lamborghini står där cool, man hör. Och GV Persson, han tar han energi. Hur var ju inte han? Ja. Älskar inte GV Persson? Någon i vårt avlånga land som kan sammanfatta detta på ett bra sätt. Hör av med ett mejl eller någonting, för vi kan inte riktigt förstå. De är lite oense idag, Kadiato.